Oliver Silverholt, hur är läget med dig? Det är bra, tack. Det är bra. Du är egentligen i försäsong, men det känns ju inte riktigt så. Nej. Det är två derbyn på försäsongen. Det är inte så ofta man gör också. Det måste vara skönt i alla fall. Man vill ju spela match, eller hur? Ja, det är därför man spelar fotboll. Ja, matcherna och speciellt derbyna. Här, vi har ju tagit två raka segrar nu. Därför är vi kvartsfinal. Då är du fått spela också. Som försvarare. Vad säger du om insatserna? Ja, första 4 minuter mot Ljungskile är väl sådär för samtliga. Men jo, det har gått okej, tycker jag. Du går ju gärna uppåt, det märks ju. Speciellt mot Ljungskile, då är du väl nästan mer på deras planhalva än andra halvlek än egen planhalva. Ja, men de backar hem ganska mycket också, så det gav oss tillfälle att gå upp lite längre. Mm. Va, om du helst får välja, blir det back eller mittfältare du vill spela? Nu är det in mittfältare. Jag får ut mest av mitt spel som in mittfältare. Kom till Bayern för ett år sedan. Tycker du att du har utvecklats någonting under den här tiden i Bayern? Ja, herregud. Ja, det har hade lite problem med skador förra året som gjorde att det sjönk lite på. Men nu har jag varit med hela denna försäsongen också, så då känner jag att jag har både utvecklats både fysiska och fotbollsdelen. Mm. Var det som du trodde att skulle vara att spela i Hammarby i Stockholm? Nej. Ja, det var väl. Jag trodde inte att det skulle vara sånt. Så på läktarna, sånt tryck ändå som det har varit. Men speciellt nu förra året när vi också satte rekordet. Så det har varit imponerande. Mm. Nu blir det kvartsfinal mot AIK här. Vad säger du om den matchen? Spännande. Jag tror de ska lägga gräs på Friends, va? Det blir en ny matta efter med. Precis, alltså. De har bara kört konstgräs nu hela försäsongen. Så det ska vara ännu mer intressant att se också. Mm. Tror du, kan det vara någonting som påverkar med gräs? Det är alltid mycket snack om gräs och konstgräs. Men som du säger, nu har ni tränat väldigt, väldigt, väldigt länge sedan vi spelade på äkta gräs. Mm. Kan det påverka någonting, tror du? I spelstil eller? Ja, det gör det. Absolut. Här är konstgräs. Det här studsar aldrig fel eller något sånt. Så, på gräs, det går lite långsammare. Det kan studsa lite. Och, ja, det blir en annan fotboll jämfört med vad vi gör här på vår konstgräs. Mm. Vilket föredrar du? Konstgräs. Du gör det? Ja, faktiskt. Eller, i alla fall nu på försäsongen. Mm. Sen en sommardag, det kan diskuteras. Mm. Hur ser uppladdningen ut där inför tisdagen då? Nu, det var ju väldigt kort om tid innan det bestämdes att den skulle flyttas till tisdag. Ja, de har velat lite fram och tillbaka. Vi fick reda på det nu i morse att det blir på tisdag. Så då har vi ledigt imorgon och sen kör vi på. Mm. Du är redo för Friends? Absolut, ja. Det är alltid roligt att slå AIK.